Ska vi ta ut stolarna från gårdagen? Och godis har vi ätit. Och det var godis kvar. Vilken lycka. Ja, man blir så glad. Efter att jag hade byggt den här 164-pickuppen så sa min fru att om du bygger en bil till nästa Elmia så kommer jag ta ett skilsmässa. Så då valde jag att bygga en moped istället, för det hade hon ju inte nämnt. Hallå, hallå! Hej, hej! Hur är läget? Det är bara bra. Vilket härligt väder det är än så länge. Ja. Men nu ja. Är det regn på gång. Ja, när som helst förmodligen. Ja. Vad har du i trädgården för någonting? Det är min hotrod. Det är en rabatt. Så tycker jag en rabatt ska se ut. Det växer blommor i motorblocket. Och, Härligt. Hur ska vi ta och rulla ut vad du har i garaget här? Jajamän, absolut. Jag har en Volvo 143 som är byggd på Gotland utav en herre som heter Kent Gam. Den här vann Vallåkras People's Choice 1983 som jag fastnade för redan 83. Och 2014 så fick jag möjligheten att köpa den här bilen, vilket jag gjorde. Tyvärr så var den ombyggd till pickup. Fick lite jobb med att återskapa den till den formen den hade 83. Då var det en Candy Apple Red med lite specialeffekter i lacken också. Men vad är det för bil i grund och botten? Är det en 145 eller? Det är en 145 från 72. Jag kan inte riktigt svara på vad det var jag fastnade för med just denna bilen. Jag bara tyckte den var så jädra snygg. Mina föräldrar körde Volvo. Både mamma och pappa och styvfar åkte ju Volvo. Så det låg ju en varmt om hjärtat. Totalt så har jag haft 40 stycken Volvo 140, alla årsmodeller utom 74. För den tycker jag inte riktigt om med de stötfångarna. Men vad heter det? 40 stycken? Ja, 40 stycken totalt. Det är de enda jag håller räkningen på. Sen har jag haft ett 50-tal 240 och ett 50-tal 740 och kanske en 20-940 någonting. De har liksom fastnat. Jag tycker om dem. Det är lättskruvat. Vad som än händer så har man den i trafik inom 48 timmar. Den dök upp på Facebook, en kille i Jönköping som hade den. Sen vet jag inte vad det blev för knas, för jag förstod ju inte riktigt när jag gjorde upp affären att den var pickup. Utan det blev ju som en liten chock när affären redan var mer eller mindre uppgjord. Men vadå? Du trodde att du köpte bilen från 1983? Det var det du hade en vision av i huvudet? Ja, jag såg ju givetvis att den var orange istället för röd. Så att det hade hänt grejer, det förstod jag ju. Men av någon anledning så missade jag den här pickup-biten. Men det gör ju inget. Det blev ju en resa av det också. Jag började väl med bilar lite på allvar. När jag var 17-18 år, då har jag provat att bygga några liknande. På den tiden var man punk och hade ju inte riktigt kunnandet heller. Så oftast så hamnade ju bilen på skroten där man började med. Jag är väl bilmekaniker i botten med fokus på bilplåt. Och mycket kärlek till gammal 80-tals custom. Jag har mer eller mindre växt upp med de gamla rävarna som höll på med det. Bland annat Nybroligan, Peter Oskarsson och de här. Förr i tiden så var jag med och byggde en massa Sabar ihop med Christian Ivarsson, Carmania. Efter där så började jag ju lite i egen regi. Jag renoverade lite 140-er Volvo och trimmade. Och sen så blev det att jag köpte en Cheva pickup som jag renoverade, som jag har kvar fortfarande. Sen har jag byggt lite andra bilar emellan, en Hot Rod och en 164 pickup hade jag ett tag med en ganska så stimmig B230 med vebrar och grejer. Jag fick för mig att jag behövde en Volvo 145 Express som jag kunde ha och dra trailen med när jag sålde min biltransportlastbil. Lite trött med en B18 så tänkte jag att den där får jag ju pigga till lite. Men det slutade med att det gick inte att dra någon trailer med den, men den var jävligt snabb. Vad var det för skick på den här pickuppen då? Den var lite vissen överallt nästan. Motorn var lite trött. Det gick åt jättemycket olja. Växellådan skrapade. Och om man är 40 år gammal så är det inte så roligt att bli kallad för epakille. Så
när man kom ner på det lokala gatuköket och epakillarna eller epungdomarna sitter där inne och tittar ut och tycker fasen var fränt, ända till det steg ut en flintskallig gubbe 40 år. Så då valde jag att kapa ner den igen, tjatade till mig ett tak av en kompis på en bil som stod ute på en berghäll långt ut i skogen. Så vi fick åka ut några stadiga grabbar med en tigersåg och såga den taket och sen bära ut ur skogen, för bilen hade ju växt in där. Och sen började jag arbetet med att måtta in det här taket, och det är nu taksänkt 10,5 cm. Och i och med att taket är inte breddat utan stolparna då är ju vinklade istället, så blev det ju lite mekemang innan jag fick det till att funka. Då får man ju lösgöra stolparna något sånär ifrån taket och sen vinkla ut dem så att de passar med den undre delen. Och det drar ju med sig bakluckan också, måste ju kapas isär i massvis med betar innan man kan få det till att funka och stämma ihop med övriga bilen. Sen blev det ju sidorna. Man kanske kan se det som en enkel lösning, men det var ju delivery jag ville ha den, eftersom att det var så den var när jag fastnade för den. Så då var det upp till mitt jobb där jag jobbar som bilplåtslagare och klippa till plåtar och skarva in för att täcka hålen i sidorna då. Det var runda lösen som satt bakom grillen från början 1983. Och sen så under resans gång så är det någon som har bytt ut så att det satt dubbla fyrkantiga var sida bakom grillen också. Men så ville jag ha min egen touch på det, så då beställde jag runda till en Golf 2 med Angel Eyes i. Sen ville jag att det skulle se lite mer genomarbetat ut och med min touch. Så därför valsade jag ringar och satte i grillen då, så jag svetsade om den så jag fick lyserna i grillen istället för bakom. Och sen har jag bytt ut då parkeringsljusen. Där har jag blinkersar istället. Sen är det ju en handknackad frontspoiler och allting i plåt då. Och sedan så är det ju en kil urkapad i fronten så att den är sanktionerad 50 mm i framkant men 0 i bakkant, så att huven och skärmar är liksom tippat lite framåt. Fronten är ju egentligen ganska så orörd efter att Kent Gam hade den. Jag har bara slipat ner allting och gjort i ordning och lackat om. Det är ju mer bakänden som jag har fått lägga mycket krut på, för där var den ju ombyggd. Den förra motorn var lite trött och behövde renoveras, så då tog jag motorn ifrån min busbil. Det är en B20 då, som är renoverad med lager och ringar och packningar och allting sånt enligt konstens regler. Och så sitter den R-kam och en bearbetad topp, planat, puttat, och sen då dubbla VB45er och stålkamdrev och lättat svänghjul. Sitter det på den. Skulle tippa på att den kanske släpp ifrån sig 160 hästar någonstans. Kent, han köpte ju en rallymotor utav Timo 1983 som han stoppade i här, nybyggd. Där satt Vebrar på den egentligen, VB45, fast när de skulle köra ner till Vallåkra satte de dit en VB36 istället för att få lite bättre ekonomi. Det blev ju några mil. Och de där Vebrarna kom aldrig dit igen, som jag förstod det. Men den där VB36 han satt kvar innan till jag lyfte ur den. Inredningen består ju av 480 stolar. Instrumentbrädan vet jag att Kent Gam stoppade i till 1983. Det sitter en Volvos M46, alltså en overdrive-låda. Så den femte växeln är då elektrisk. Jag är plockad från en 240. Och sen så har jag mixtrat om spakstället, för jag tyckte att växelspaken var alldeles för lång. Så jag har ju kortat den 40 mm. Då blev det lite mycket krabb med elen i den också. Så därför valde jag att använda knappen då på instrumentbrädan istället för original overdrive-knapp. Dörrsidorna är ju original. Och sen så får jag ju alltid frågan, är det baksäte i den? Det är baksäte i den. Det går att sitta där även om man inte är dvärg. Men man ska inte vara lång. Du kan inte se mycket ut i den där bakrutan, nej? Nej. Det är som ett brevinkast ungefär. Långa dörrar. Ja, de är från Volvo 242.
Och sen bakom då dörren så är det ju troligtvis utskuret en plåt ifrån en tvådörrars 140 som de har fällt i då istället för bakdörren. För 242-ans dörr är ju längre än vad 244-ans är, så B-stolpen sitter ju alltså längre bak. Jag fick för mig att det var just sådana fälgar jag ville ha, för att de andra MK18 som satt på innan, de var lite för stora och lite för blanka. Lite för ögonfallande helt enkelt. Så kände jag att jag ville ha en lite mer tidlös fälg som skulle kunna vara från den tiden. Så då valde jag Bassetta America. Som vanligt med min otur så finns ju inte de i rätt bultdelning. Så bak fick det bli Spacer som omvandlar från 5 genom 108 till lilla skeva. Men fram blev det lite värre. Där fick vi bearbeta om hubbarna och sen variabel bultdelning i bromsskivan. Så att vi möblerade om hjulbultarna så det blev lilla skeva fram då. Bromsoken, om man tittar på dem, så är de fortfarande Candy Apple Red bak från att Kent Gahm lackade dem 1983. Jag har verkligen inte hjärta att måla om dem, även om de inte passar ihop med helheten. Men det ska vara så. Sen så har jag valt att göra min touch på det hela. Jag tyckte ju inte om Volvos 81 bakljus. Det stämde dåligt med hurdant jag ville ha det totala utseendet. Så jag valde att skära ut i plasma 4 stycken hål i en plåtbit varje sida och sedan så fräsa ut plastprismer som passar i de här hålen och sen då en lite modernare lampa bakom med vandrande blinkers och sen LED. Sen ville jag ha avgasrören ut i mitten, 2 stycken. Så det var ju lite dumt för där satt ju tanken, så då fick jag ju skära ut hela golvet ändan fram till där bakaxeln börjar i princip och sen knacka nytt golv och sen en tunnel över då där avgaspiperna sitter. Så tanken ligger ju precis under bagagegolvet istället för det där utrymmet där man kan ha varningstriangel och slutsteg och grejer. Så där är det fullt nu. Har man ingenting att göra så skaffar man sig. Precis, men har jag fått en idé så måste jag genomföra det, annars blir det ingen lugn och ro. Batteri och allting är ju bakflyttat. Det satt inne i kupén bakom sätet när den var pickup. Nu sitter det bak i vänster balja. På höger sida så satt det ett tanklock med lucka då från Volvo 240. Och så ville jag inte ha det, så då kapade jag ur och la igen det hålet och satte dit ett så kallat tollelock. Jag tror att det är original på någon Harley Davidson från 40-talet. Det blir lite stiligt. Sen får det röret att gå in i bagageutrymmet lite för att få rätt vinkel ner till tanken. Meningen var nu i denna sista gången jag lackade om denna så skulle jag ha den i en liknande typ Candy Apple Red, fast den hette Soul Red Crystal hette den. Men då avrådde lackeraren mig i och med att det där kan du inte lackbättra. Så ta en färg som går lackbättra så kan vi göra någonting annat i framtiden istället. Och då valde jag BMWs Marrakesh. Jag tycker det är en väldigt fin färg, särskilt i solen. Framhäver formspråket bra. Men han som byggde bilen, har han sett den då eller? Jajamän. Vi bestämde träff på Vallåkra förra året. Alltså 2022 blev det va? Så han kom ner från Gotland, då var det 40 år sedan han var på Vallåkra sist. Som jag förstod det så trodde inte han att jag hade bilen med mig, så han blev lite salig när han fick se sin gamla bil och då tillbakabyggd till den formen som han gav den. Mycket trevlig herre, haft mycket kontakt med han efter det sen. Jag är en sån bil som den här, den går ju aldrig att sälja. När man har lagt så ofantligt mycket tid och så ofantligt mycket pengar så går det ju inte att sälja den. Så jag gav bägge mina söner samma erbjudande att om ni låter bli tobaksvaror, snus och cigaretter så lovar jag att ni har en frän bil den dag ni får körkort. Och då säger Johannes här att då ska jag ha den låge. Och ja, så får det bli om man håller sig. En moped har du också byggt, säger jag. Ja, aluminium rostar ju väldigt dåligt så då måste man ju motivlackera dit om man ska få rätt stuk på det. Så mopeden är egentligen nylackad fast på ett spektakulärt vis. Så egentligen så är den rätt så fräsch och bra även om den ser lite risig ut. Vad är det för moped? Det är en Crescent Compact, en treväxlad fotväxel. Så de är ju inte så vanliga just med det. Man blir ju lite tjockare med åren så den har ju viktkompenserats lite grann. Så man följer med trafikrytmen. Och det har ju kompenserat styret också lite grann. Ja,
Man vill ju se frän ut när man kör. Man blir inte svettig i armhålorna i alla fall. Jag letade länge och det jag hittade var 56 cm högt. Men jag hade bestämt mig att jag skulle ha 60 högt, så då började jag bearbeta en kompis som skulle bocka ett styre till mig. Sen var jag hemma hos en kompis i Backaryd och mätte på hans cykel. Då hade han hittat ett styre någonstans. Det där kändes bra. Så det var 60 cm. Så det köpte jag utav han. Lite för dyrt, men det var precis det jag ville ha. Och det passade ju perfekt. Hur lång tid tog den här att bygga då? Jag gjorde den över en vinter. Så där kvällstid så tog det väl en 4 månader kanske. Ibland blev det några lediga dagar och, eller lediga kvällar, och sen ibland blev det en hel helg. Så även att de är små så tar de ju mycket tid. Men det är bra att de inte tar så mycket plats som alla bilarna gör. Det är en Cheva CTI Stepside, en 68-årsmodell. Ligger mig väldigt varmt om hjärtat och har fått väldigt mycket kärlek under åren. Köpte den 2007 i ett lite bedrövligt skick. Jag letade ju egentligen efter en El Camino, gärna en 68 det också. Men så dök denna upp på Blocket i grannkommunen, så den stod ju i Karlskrona. Det är ju inte mer än 4,5 mil dit. Så tänkte jag att jag behöver ju verkligen åka och titta på den. För om inte annat för att konstatera att den inte är någonting att ha. Så jag tog min arbetskollega med mig och åkte och tittade på den, men det blev motsatt effekt. Så tänkte jag, den där måste jag ju ha med mig hem. Så det blev att åka hem tomhänt och bearbeta min älskade ekonomiska barriär där hemma, Emma. När jag hade forcerat den så var det ju banken. Och sen blev det att jag åkte in och köpte den. Det första jag fick göra var att skicka iväg automatlådan, för den läckte ju genom varenda en öppning. Sen helt plötsligt så blev den ju körbar. Och sen så har jag uppdaterat den lite varje år fram till 2014. Måste det ha varit. Då beställde jag 4 stycken 20-tumshjul från USA. Tyckte att det skulle bli en bra uppdatering för vintern. Men när jag skulle montera dem så tänkte jag att skivbromsar hade ju varit snyggt bakom fälgarna. Så då beställde jag skivbromskit. Och sen tyckte jag att lite lägre hade varit trevligt, så då beställde jag droppade spindlar också. Och sen så när jag ändå hade framvagnen nerriven så tyckte jag att luftfjädring skulle ju kunna vara fränt. Så då blev det det också. Och när jag hade plockat av flaket för att montera luftfjädringen, så då var jag nästan hela bilen nerriven. Så då knuffade vi över den till lackbåset och lackade om den också. Sen är det ju inte så roligt att sätta tillbaka alla gamla grejer när bilen är nylackad. Så då blev det ju nya rutor och nya lysen och nya lister och nytt kapell och mycket nytt. Mycket dyrt. Men jag tycker den blev väldigt trevlig så här. Men hur var den när den började riva igen? Var den bra under då? Nej, det var den inte. Dels ena framdörren var ju krockad. Och den hade de ju inte bara tagit fram hammaren, utan det var ju bara spackelspaden och riktat upp den. Höger framskärm också krockad och bara uppspacklat. Rostiga hytthörn som bara var överspacklat. Så det var väldigt mycket spackel och väldigt mycket knölig plåt och rostig plåt. Så jag har ju bytt även på denna då jättemycket plåt. Trösklar, hytthörn, nederkant på skärmar, nederkant på dörrar, nederkanten i fronten och svetsat lite rostigt tak och ja, lite överallt. Bakskärmarna har jag fått svetsa upp och det har blivit mycket tid lagt på denna också. Luftfjädringen är ju ett system som jag har byggt helt själv. Jag har ju köpt allting i lösa delar. Så bälgarna som sitter bak är ju egentligen från en handikappbuss. Och jag får lasta 1050 kilo på flaket och det kan jag fortfarande göra. Jag bara höjer ju trycket i bälgarna bak, vilket de åker med. Och sen ventilpaketet har jag beställt ifrån USA. Som jag då meckat ihop själv med ett eget styrsystem då. Och sen så sitter där ju en väl tilltagen kompressor som är byggd för att gå 24 timmar om dygnet, 7 dagar i veckan.
hade möjligheten att få tag på en sån i och med att jag jobbar med det jag gör. Jag monterar ju luftfjädring på handikappbussar till vardags. Det är ju grejer som är byggt för att hålla. Det här är en Cheva Small Block, en 350 och sen en 350-låda. Det är ju fräsch motor och låda. Lådan är ju ganska så nyrenoverad. Det är ju några år sedan fast den har inte gått så långt. Jag vill inte trimma för att jag tycker inte om när det ramlar ut grejer ur motorer. Jag ser hellre att det är driftsäkerhet i det då. Jag vill kunna köra långt och jag vill kunna åka bekvämt. Så därför är det en originalmaskin jag har stoppat i här. Min gode vän Rille hade ju bättre tuta än vad jag hade, vilket jag fick höra allt som oftast. Så då bestämde jag mig för att råda bot på problemet. Så då byggde jag ju mitt eget system. Oss jävlar! Det är så jävla dumt. Så då eftersom att jag har 7 bastryck i mitt luftfjädringssystem så har jag ju 7 bastryck att leka med tutan också. Så det blev en magnetventil som öppnar och stänger och släpper ut 7 bar. Sen började jag först med 2 tutor fast jag tyckte det lät lite mesigt. Så då inventerade jag garaget och hittade 5 tutor till. Så jag har satt 7 stycken horn av blandad längd och sen 7 bastryck till var och en och alla öppnar samtidigt. Så det hörs mer än väl. Ja, jag vann över Rille. Inredningen är ju uppsydd utav en bilskräddare i Ronneby som heter Björn Lindqvist och Björns bilinredning. Det började med stoppningen uppe på instrumentbrädan. Så sydde jag upp den. Men då helt plötsligt så såg ju soffan lite tråkig ut. Så då lämnade jag in den till han och han sydde upp den. Helt perfekt enligt mitt tycke. Jag är grymt nöjd. Och sen beställde jag ny matta. Och kickpanelerna nere vid golvet där med högtalare hade jag en kompis till att hjälpa mig att plasta ihop. Sen så har Björn då på Björns bilinredning sytt upp dörrsidorna också. Och sen så är det ju en väl tilltagen stereo. Där sitter ju 4 stycken 6,5-tums högtalare i sidorna. Och sen så sitter det... Där har vi ju lite till. Där bodde ju tanken för. Men där ville jag hellre ha en baslåda så tanken fick flytta bak i flaket istället. Bränsletanken är ju en kompis som har byggt till mig för att den ska se ut som en verktygslåda. Så den är ju helsvetsad i dörkaluminium. Och sen har jag den ena trycktanken till luftfjädringen är ju en ombyggd gastub som då är lackad lite trevligare för utseendets skull. Jo, den här baklämmen satt ju på när jag köpte den. Jag fick original till. Den var lite krokig och vissen, hade nu råkat ut för någon form av olycka. Så när jag skulle lacka om den till röd så tänkte jag att jag ska nog ha original baklem istället. Men den passade så ofantligt dåligt så det blev denna ändå. Men jag tycker det ser rätt så stiligt ut. Men sen så tyckte jag det är roligt att använda originalet med. Så den hänger faktiskt lackad i samma röda färg på min vardagsrumsvägg hemma. Med belysning bakom. Jag ser att den heter Salu. Nej. Jag tröttnade på frågan. Ja, den dagen om den ska säljas så ska den långt härifrån. Det är ganska långt i Vetlanda, det vet du. Ja. Nej, jag tror inte den håller dit. Så jag behåller den istället. Hörru, vilken fantastisk bil och roliga grejer du har. Ja, jag tycker om att ha saker. Det känns som att det kommer hända mer grejer i ditt garage. Förmodligen. Ja. Jag skulle inte bli förvånad. Så jag tänkte att jag gör ett återbesök lite längre fram. Så vi ska titta på vad det är för någonting. Du är alltid välkommen. Får vi säga på återseende då? Jajamän. Hej på det. Hej hej.